tanken nu när folk kommer in av dörren där borta så ska jag se en jävla schysst bild här. Så att ni står med fanorna så va? Stolta som fan ska ni vara nu. Stolthet. Du. Du bara testa en grej. Om ni går upp där istället. Gå upp på högtalaren där borta. Gå ner då. Okej. Gå ner. Okej. Här är det i alla fall i vägen. Ja, ja, okej. Okay. Ställ dig lite bakom högtalaren då. Räcker det om man står lite väl, eller? Yeah.